skuggorna från det kalla kriget, de skingras efterhand i ljuset av verkligheten. Och tyvärr, för svenskt vidkommande, så är det ett ganska trist tryne till eftermäle som nu står för dörren. Den svenska självbildsrevisionen, den knackar på, den är intensiv, helt enkelt. Ja, vi skriver den andra i femte, den 2 maj alltså, 2022. Det är en ny vecka. Det är en ny vecka som kommer att bli mer dramatiskt än den förra. Oj. Ja, för ovanlighetens skull. Det är ingen som skrattar längre åt den typen av uttryck. Nej, de konstaterar att det blev så. Så blev det. Ny vecka. Måndag. Första dag i veckan. Och då minsann, mina vänner, då är det dags för det. Måndagsmys. Ja, så där. Och som vanligt, det största av tack. Fantastiskt. Fantastiskt. Det går som på räls, helt enkelt. Och de historiska analogierna som väver in och konvergerar in mot Sverige, de är i princip oräkneliga nu. Alltså, det är från alla håll. Det går inte att missa. Och det kan man ju tycka är bra. Och det kan man tycka är dåligt. Vad som i varje fall gäller i verkligheten, det är att förändringen, den står för dörren. Var så säkra. Ja. Och tack som sagt för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnora.se och tack för att ni hänger på Telegramtjänsten. Och som vanligt, det är jättebra att ni sprider och delar det här med Free People's Movement. Det är jättebra med de här klippen och de har börjat ge lite spridning utomlands. Och ja, som sagt, det är ju vad det är. De kan ju konstatera att antingen är det fria fantasier som sägs där, eller också så kan de ju använda sin Google-funktion då kanske. Mm. Nu är tiden som den är i vårt nu. Mm. Jaha, vi måste rusta upp vår kärnvapenarsenal tills dess att människor förstår den verkliga innebörden av kärnvapen. Vem sa så och varför? Vad menar med det egentligen? Det var Donald Trump som sa. I en artikel idag i Dagens Nyheter så kan vi konstatera att det står så här. Kriget i Ukraina har satt ljuset på kärnvapenhotet. Finns det risk att Putin trycker på atombombsknappen eller kan mindre kärnvapenladdningar användas på slagfältet? Och man får väl säga så här, för DNs vidkommande får man säga, det slagfältet de pratar om är det där de springer runt med musikkår då, och höga knäuppdragningar och liksom lite roliga trummor och trumpeter. Och så bär de runt en massa flaggor där också. Är det dem? Hur har det gått till med de här mauripoliska miliserna? Har de hållit på det där viset eller? Är inte riktigt den typen, inte det stuket riktigt på krigföring? Så man får nästan ta det lite för, ja, en partsinlaga när DN gör så här. Även om man för all del har ett rätt starkt tvång på sig att mana människor till eftertanke. Vad är det här egentligen för någonting? Ens? Mm. Vad kan det vara? Ja, DN ställde frågan till Pavel Podvik, en av världens främsta experter då på ryska kärnvapen. Nu är det ju som det är med de här experterna, men ja, vi får väl ta det för vad det är då, så att säga. Och när man diskuterar om hur och varför kärnvapen skulle användas i Ukraina och
vilken slags bomb det skulle handla om. Är det viktigt att komma ihåg att kärnvapen i princip inte har någon militär användbarhet? Syftet med kärnvapen är att döda en massa civila, säger han. Och där måste man nästan torka sig i ögonen lite så här och undra liksom, va? Vad sa han nu egentligen här? Ja, har han tittat på mys eller vad lider karln av för vanföreställningar här? Mm, konstigt. Jag vet, jag har tjatat lite grann det där. Så vad är liksom den strategiska nyttan med de här egentligen? Och kan man inte skjuta, man inte på militärer med dem, så då vet jag fan vad man ska ha med dem till överhuvudtaget. Den operativa användbarheten för den här typen av vapen, vad är det för någonting? Det är ju ingenting alltså. Det är ju terrorvapen alltså, för att jävlas med civila. Och man får väl säga så här att all den stund man tycker att det kan ändå bli så, då får man nästan tänka sig, oj då flyttar jag på den där, det var ju synd. Ja, då får man nästan tänka sig så här att, ja, vad liksom de militära strategerna här, och ska man då göra ett sån här krig då som kan pågå i flera år, då bör man ju ha lite strategisk planering bakom det där och olika omfallsplaner för den händelse att det inträffar oförutsedda och så vidare. Så här. Mm. Det här med tur och såna här prylar, ni vet. Mm. Det verkar på något vis konstigt att DN tar upp det här på det viset. Och, ja, under ett antal år har kärnvapenhotet varit en avlägsen fråga. Rapporteringen om kärnvapen har handlat om abstrakta nedrustningsförhandlingar och om enstaka muller från Nordkoreas bizarre diktator. Ja, och det där är ju ytterligare en grej, det här med kärnvapen. Där. Alltså, det ena är ju laddningen då. Den som smäller då, säger, blir sådana bomb eller svampmoln då. Ja, det är ju den ena delen då, det är ju själva laddningen. Men sen är det ju någonting som bär fram den här laddningen, det är den andra delen av det här systemet då, så att säga, bäraren. Och det är klart att skickar man över den där då med luftballong, då är det, får man väl anta att det historiska, att de hinner plocka ner den där, den rör sig inte så fort, det är tämligen omfångsrik och syns på ganska långt håll liksom. Så det kan man väl tänka sig att de skulle klara av. Men kommer en farande då med Mach 10 eller sådär, då är det ju lite mer besvärligt. Alltså, man hör den ju till exempel inte innan då sådär, och man hinner inte se den heller knappt. Alltså, det där är ju liksom, och är den uppe då på väldigt hög höjd och i stratosfär och sådär, då blir det ju problem. Alltså, så är det ju. Mm. Det där är konstigt alltså. Mm. Ja. Och som sagt alltså, ja, vad har han för bärare egentligen då? Ja, Kim Jong-un, vad har han för någonting att konka fram de här grejerna? De är gamla sådana här, ja, vad ska vi säga, grejer från noga räknat Ukraina. Se där, jag sådär. Jaha, det kan man se. Ja, som sagt, men så startade jag alltså Putin då, eller Vladimir Putin då, eller Ryssland då, sitt invasionskrig då i Ukraina. I president Vladimir Putins tv-sända krigsförklaring den 24 februari underströks hotet och om kärnvapen, säger DN då, ska vi säga så här. Ja, Ryssland av idag är en av de starkaste kärnvapenmakterna. Ingen behöver tvivla på en möjlig angripare kommer att besegras och drabbas av ödesdigra konsekvenser, sa den ryske presidenten. Det var ju lite förvånande att de inte sa den ryske diktatorn kanske, men ja. Tre dagar senare höjde Putin beredskapen för landets kärnvapenförband alltså. Mm. Och det kan ju vara så att man vet, känner att det finns någon risk för falska flaggor och såna grejer. Man vet ju inte. Mm. Sådär. Sedan dess har kärnvapen funnits ständigt närvarande både i ledarnas retorik och i militära experters utsag och delvis också i handling. Jaha, nu är vi inte riktigt med på hur de har liksom, ja, konstigt alltså. Har de haft som handlingar med kärnvapen? Mm. Ja, vet inte det. Det är konstigt, men DN kanske vet då. Den 20 april testade Ryssland en ny interkontinental robot som kan bära kärnvapen. Vladimir Putin sa i tv-tal att syftet med det nya vapnet är att få den som hotar Ryssland att tänka till två gånger. Det är en bärare man testar alltså. Ingen så att säga, laddning då.
stridsspets alltså. Det är inte. Det är olika saker. Det ena är fordonet så att säga. Det andra är själva verktyget som ska levereras fram för att åstadkomma en effekt i ett målområde. Mm. Det här är konstigt för många. Ja. Den ryske utrikesministern Sergej Lavrov anser att Ukraina riskerar att provocera fram ett tredje världskrig och säger samtidigt att hotet om kärnvapen inte bör underskattas. Vad kan han mena med det? Mm. Hur är det egentligen med den här radioaktiviteten? Alltså? Ja, konstigt. Ukrainas president Vladimir Zelensky varnar för att Vladimir Putins Ryssland kan komma att använda kärnvapen i Ukraina. Ja, de där två sista styckena, det får man väl nästan säga, pekar väl lite grann på att man tänker skuldbelägga Ryssland i den mån man har förmåga att göra det helt enkelt. Och som man säger ovan i den här artikeln så är det ju kanske inte sådär skittrovärdigt att man ser någon speciell militär operativ nytta med att bomba civilbefolkningen. Alltså man som opinionsbildningsstrateg i Kreml så får man väl nästan så att säga, utgå lite grann ifrån att man klarar av att klura ut att ja, omvärldseffekten, den opinionsbildningsmässiga omvärldseffekten kommer kanske inte verka till Rysslands fördel. Det är klart att man är arga gamla såna här rysstanter då blir hämnas liksom som ja, ett par hundra års oförrätter och så. Det kan ju vara det. Det vet ju inte vi helt säkert. Alltså, vi kan inte utesluta det. Faktiskt. Jag vill också se det här väldigt märkligt alltihopa. Och det är ju som sagt bara två gånger man har använt atomvapnet. Det var Hiroshima och Nagasaki. Och det var uranbomber. Och sen har det ju varit vätebomber och frågan. Det är inte alls samma sak ens. Inte på en karta. Nej, och när det gäller radioaktiviteten och det här, det är nedfallet. Så det är inte riktigt samma sak kan man inte säga. Nej. Det har man inte göra. Poängterar tidningarna här ofta. Nej, de har inte gjort det. Nej. Vilka är det som levererar myten om historien, legenden? Med vilket syfte gör de det? Man skulle nästan kunna säga att det känns lite som att samma syfte råder ännu denna dag. Va? Mm. Det kan ju vara så. Det kan det vara. Mm. Ja, det är mycket som är konstigt med det här. Jaha, och i radions god morgon världen då, på tal om de medierna som håller på så, talar en svensk officer om taktiska kärnvapen som en del av förväntad eskalering av krigföringen. Ja, alltså det verkar som att koordinationen här i en eller annan omfattning är liksom oskickligt hanterad. Det är det. Det är mycket småpåvar som står och tycker och tänker och ja, jag vet inte, det är rimligt det där tror jag. Det är nästan lite politiskt det där, vad heter det? Ja, det känns lite så faktiskt. Jaha, och Pavel Podvig, han är ryss då förstås och han är utbildad vid Elituniversitetet, Moskvas institut för fysik och teknologi, MIPT. Och de senaste åren har han arbetat utomlands, han är mycket kritisk till kriget i Ukraina. Ett brott, ett misstag, en dumhet, landsförräderi, allt i samma förpackning. Men jag bryr mig om Ryssland och hoppas jag är välkommen dit, tillägger han. Ja, är det någon som annan här som har sagt någonting? Nej, men ni ser ungefär vad man är tvungen från DNs sida att, så att säga, lägga med i paketet. Alltså. Det var som sådana här frukostflingorna som man skulle äta upp när man var liten och misstänkte att de där kunde vara förgiftade GMO-grejer. Ja, men ja, som sagt, ni ser själva. Jaha, och
Han följer den här utvecklingen på nära håll och han har forskat om ryska kärnvapenstyrkor i över 3 decennier och betraktas som en världsauktoritet inom området. Ryssland har inga egna gällande sig själv. Alltså. Pavel Podvig är knuten till FNs forskningsinstitut om kärnvapen, UNIDIR, som är baserat i Genève. Alltså. Och FN är ju vad det är då. Podvik tycker att diskussionen om möjliga kärnvapen i Ukraina-kriget i mångt och mycket har fel fokus. Ja, han kan ju inte liksom stå och säga hur dumma saker som helst, hur länge som helst, för då blir det jättelarvigt. I det här sammanhanget leder det fel att tala om taktiska kärnvapen. Taktiska vapen används för att uppnå militärt mål. Att sluta ett hangarfartyg eller stoppa en stridsvagnskolonn, snarare senare inte det förra i så stor utsträckning. Man får nog anse att ett hangarfartyg är av strategisk signifikans helt enkelt. Men det finns inga sådana militära hinder för Ryssland i Ukraina, och skulle det ha funnits hade de inte behövt använda kärnvapen då för att angripa dem. Och det är ju en fair point i det här. Så i detta fall behövs inget förled som taktisk. Kärnvapen är kärnvapen, och om sådana vapen skulle användas i Ukraina så skulle syftet vara att döda en massa människor. Då får man återknyta till civila människor alltså. I så fall. Det var därför man skulle använda kärnvapen i så fall. Från rysk sida blir slutsatsen. Men han tar bort det där. Det är inte civila människor, det är bara människor den här gången. Och ja, som sagt... Hur stor är risken att Ryssland tar till kärnvapen i Ukraina-kriget? Tröskeln är för ett kärnvapenangrepp är fortsatt hög. Den främsta förklaringen är de omständigheter som jag nämnde, att det finns inga militära motiv att använda kärnvapen i den typ av krig som förs i Ukraina. Och man kan ju vända på det här ytterligare en gång och säga, i vilken typ av krig finns det överhuvudtaget, så att säga, några omständigheter av militär natur som motiverar användningen av det här vapnet eller de här vapensystemen? Ja, man måste faktiskt börja tänka på det här nu. Och men det betyder inte att riskerna inte existerar. Även en mycket hög tröskel kan plötsligt visa sig vara otillräcklig, och det beror på hur kriget utvecklar sig. Jag vill ogärna spekulera i scenarier, men en direkt konfrontation mellan NATO och Ryssland skulle öka risken väsentligt. Och det är möjligt att man kan säga så om man inte vill specificera sig närmare i saken. Men det verkar ju samtidigt som så att när egentligen kan det komma att spela en roll? Om det fortfarande inte är... Alltså de som är mest då om vi ska säga... Ja... som har förskansat sig någonting, alltså i eldställningar och så vidare, så där. Det är ju inte civilbefolkningen alltså. Och ska man skjuta på civilbefolkningen med de här kärnvapen för att de här människorna som sitter skyddade i bunkrar och i pansarskyttefordon och så, för de ska ge sig då, eller? Alltså den här logiken är anmärkningsvärd, och det är väl så att DN ska liksom bryta lite väg här nu för att människor faktiskt ska förstå vad det är för någonting vi pratar om i de här sammanhangen. Och ja, Sovjetunionens ledare Nikita Khrushchev där, och ja, han har ju lite med Ukraina att göra också. Han ja, gjorde en del dumma saker i de här sammanhangen skulle man kunna säga, utan att överdriva allra minst alltså. Och ja, många jämför dagens högspända läge med det som rådde under Kubakrisen då, för den här tiden, 60 år sedan ungefär då. Och då USA och dåvarande Sovjetunionen var ytterst nära en konfrontation med kärnvapen. Det här var ju då någonstans vid, ja, 1961 där liksom. Och det var ju, ja, det var någon utrikesminister där som var han, den här CIA-killen, va? Dulles, ja, just det, så var det. Allen Dulles, ja, just det, så var det. Ja, och ja, vi har väl tagit upp det här någon gång. Det här är ju liksom en del av kulissen som måste till och måste etableras, måste förstärkas, måste manifesteras och så vidare för att det här kalla kriget skulle kunna uppstå överhuvudtaget. Och det var man ju så att säga tidigt på det klara med, att det måste bli så här alltså. Och precis som man sa från västs sida då, att hade inte Warszawapakten uppstått så hade man varit tvingad till att uppfinna den helt enkelt.
Så. Då måste man ha ondsinta kulisser. Man måste ha en korkad svensk befolkning som tittar varje julafton på Carl Bertil Jonssons pappa som skriker, jag har lärt en kommunist i min barm och så vidare. Så här, men ni känner ju igen det här nu. Det är ju som inte, det är ju inte direkt några nyheter. Det här är inte mys nummer ett i hela den här mysseriologin. Då, om vi uttrycker oss lite vårdslöst i det här. Ja, jag tror att Chrusjtjov var Sovjetunionens ledare på 60-talet, alltså, var genuint rädd för kärnvapenkrig och ville undvika det. Men jag är inte lika säker på, när det gäller dagens ledare i Moskva, i vilket fall talar de väldigt vårdslöst om kärnvapen. Vad kan vi lära då av den här situationen? Jag hoppas att kriget i Ukraina leder till en ny syn på kärnvapen och dess användning. Och vad sa vi från början här? Med de här kärnvapnen. Vi måste rusta upp de här till folk förstår de här systemen, alltså. Tills dess att människor förstår den verkliga innebörden av det här. Och det kan ju vara så att det rör liksom hela spektrat. Ifrån Christian Birkelands idéer i början på 1900-talet där. Det som han omtalade i brevet till bröderna Wallenberg 1906. Mm. Det som med största sannolikhet fanns i den avhandling som försvann när han skulle resa hem 1917 från Japan. Mm. Japan kommer tillbaka idag igen, alltså. Den jävla Hirohito-familjen är inte klokt, alltså. Vad de håller på. Fast det har de ju inte, enligt Japan. Abenomics, eller Abe's, Shinzabe. Ett riktigt jävla moraliskt aber, skulle jag säga. Kanske. Vi kommer tillbaka med namn och ordlekar i det här myset. Eller vi kommer tillbaka till det i alla fall. Och hoppas som sagt att det här leder till en ny syn på kärnvapen och de här användningarna. Tal om terrorbalans, alltså, har visat sig meningslöst när en part, Ryssland under Putin, använder kärnvapenhotet för att driva igenom sina krigsplaner. Alltså, åh. Ja. Dessutom förefaller NATOs kärnvapenparaply att de ska försvara sina allierade med kärnvapen inte vara särskilt effektivt. NATO-länderna som gränsar till Ryssland, Polen, Baltikum. Vem vet? Vad hände egentligen i Cornys den här jävla romanen? Ja. Som sagt, vi har sagt det några gånger, lite hintat lite om det där, alltså. Det vore för dråpligt, alltså. Han måste ändå tänka på att det är någon som har planerat länge, som jag sagt, alltså. 31 var man på klar, man var klar med det med Fed också, det var man ju sådär. Man var nog fan klar när man försökte med första revolutionen också i Ryssland. Sju där. Mm. Och då var man nog förmodligen klar över det också när man började ryska-japanska kriget 5 där, ja. Och 5 då var ju nära 6 då, eller mitt emellan i alla fall, 5 och 7 då. Och 6 då var han Birkeland, då var han i Japan också för säkerhets skull. Ja, just det. Han var ju där då också. Ja. Man sätter på fan, ja. Mm. Ja, konstigt. Ja, han var ju ändå med familjen Wallenberg och startade Norsk Hydro. Tillsammans med Naid också. Mm. Ja. Men jag vet ju inte. Det kanske har något sådär, alltså. Ja, det verkar ju lite svårt att se att det här inte sitter ihop ändå. Man kan ju naturligtvis betrakta det som fria fantasier, såklart. Alltså. Men ändå, alltså, någonstans inuti. Alltså, man känner att nej, fan inte igen. Det här är 77,000:e gången. Och det blir inte bättre, alltså. Det blir bara värre. Det blir bara värre hela tiden. Ja, ta mig fan, alltså. Jaha. Ja, bedragare utnyttjar Swedbank-haveriet då. Och jag vet inte heller om det är sådär, ja. Alltså banker som sådana, alltså. Tvätta pengar. Och det är klart att det får man inte göra så. Men ändå, jag vet inte riktigt ändå om jag tycker att det här är skitseriöst längre, alltså. Ja, bedragare utnyttjar Swedbank-haverit. Och hur vet man det då? Varför vet man att det inte är Swedbank själva? Men de har ju uppenbarligen tvättat lite stålar. Mer än någon annan instans, ja, på den här planeten. Storbankerna har gjort mycket mer än vad någon annan har gjort.
för att ställa till det för mänskligheten. Det är inte ens nära, det är ingen konkurrens ens. De har monopol på att jävlas med befolkningarna på planeten, skulle man nästan kunna säga. Jaha. Ja, möjligen kan man ju så att säga tycka att det här skulle gå snabbare, men det gör det inte alltså. Det finns ingen möjlighet till det faktiskt. Det måste ta den tid det tar. Människor måste förstå alltså. Och några sådana här poänger som man tycker någonstans då att, ja men vänta här nu alltså, det här måste vara givet och det här är slut, jag fattar de poängen. Nej, det kan sitta på något sätt som man inte riktigt har klart för sig alltså. Då varför tjatar man om det här jävla skiten med biometrin alltså, biometrisk datalagring? Det är ju förbjudet. Och varför återkommer det? Om polisen ska börja använda det och därför vill man då ha legalisera det. Ja, men de använder det ju redan. Det är ingen som tror på att det sitter en kärring i Kiruna med permar och tittar på bilder och jämför med körkortsregister. Det är inte det alltså. Det finns ju inte på en karta att det fungerar så. Och det handlar om att den svenska befolkningen måste fan engagera sig. Det går inte att säga, det där spelar ingen roll för mig. För jag har ingenting att dölja. Nej, det är inte det som är problemet. Om man har någonting att dölja. Problemet är att den som har tillgång till det här systemet kan välja att använda det på ett sätt som missgynnar samhället eller den allmänna viljan. Det är det som är problemet. Och det här jävla sladdret med att man har ingenting att dölja. Nej. Men om man blir utsatt till exempel för någonting då. Och så vidare. Man får fan tänka till lite. Och man får tänka till lite över vad är egentligen ett ansvar för sig själv och sina egna handlingar. Är det att skita i alla andra eller sköta sig själv och skita i alla andra? Är det det? Jag vet inte om jag tycker det faktiskt. Det vet jag inte. Alternativrörelsen är ju skojig nu och nu är ju chattret i full gång. Skickar de inte hot om polisanmälningar till varann så är det någon, en det ena, en det andra. Och det är som en riktig jävla, ja på de här mejllisterna, alltså, det är som en riktig, ja jag vet inte vad alltså. Det låg som en riktig hönsgård alltså. Och de klara stringenta analyserna, de lyser med sin frånvaro i alla fall, det är helt säkert alltså. Det är nog helt otroligt. Och ja, vad ska jag säga, det är nivån på allting, det är ju helt, det är tragiskt. Men återigen tack till alla de här yogamammorna då, de som faktiskt försöker att lyfta den här diskursen lite grann alltså, då försöka ta det från rätt håll istället, det är bättre. Ja, och Nasdaq hade lite problem i morse va, det trillade 7% fritt fall där ungefär. Men det repar sig såklart. Bara sådär. Mm. Det blir en jävla köpsug liksom som kom. I efterdyning av det där fallet. Hur kommer det här egentligen? Är det någon som vill säga någonting? Jag vet inte. Är det Nasdaq? Är det någon... Ja, vad är det för någonting? Just precis, ja. Och nu försöker de då liksom komma med en förklaring. Den här förklaringen verkar ungefär lika bra som Swedbanks förklaring för övrigt. Undrar vad det beror på. Kan man faktiskt ställa frågan till sig själv. Det handlar om opinionsbildning, det handlar om optiken, det handlar om att människor ska få en bild, en känsloupplevelse som de kan sätta ord på, eller vill sätta ord på. Ska jag kanske snarare säga. Och sen börjar de processen med att sätta ord på den här bilden. Inom sig själva. Ja, då är det som det är faktiskt. Och inga avslut kommer att makuleras alltså efter börskraschen. Okej. Okay. Allt gick alltså rätt till. Ja. Men genom att makulera, eller för, genom att makulera så säger man ju, pekar man ju på någonting också.
Som en anledning till att man makulerar. Det vill man inte. Vad vill man inte det för? Man låtsas som det regnar och så åkte kursen upp av sig själv bara. Swing! Men det kanske, jag vet, man vet ju inte riktigt. Alltså, det kan hända såna grejer. Det kan hända såna där grejer. Och då skyller man då som sagt på det här fatfinger error då. Och jag vet inte, det är klart att man kan ju säga en massa saker hit och dit, men ja, precis, det är som det är alltså. Jaha, och ja, det finns det här nya sanningsdepartementet kommer vi tillbaka till också. Det här håller ju på att bli en riktig Janukovisk soppa helt enkelt, eller Jankovic kanske, eller sådär. Det är helt otroligt alltså, det här går ihop sig, det gör det. Och när jag var liten så, ja, jag och min bror, vi lekte ofta en lek med ord sådär, att vi kopplade samma namn då, så kopplade man vidare. Ja, och det var en sån här lek som var given, varför han, någon hette Karlsson, det var för pappa hette Karl och sonen hette, ja, blev så, var son då, hette, då blev han Karlsson då och så vidare. Och någon som hette typ Britt Eld, hon fick heta Brasan liksom, och så skarvade man på sådär och så skarvade man på liksom, byggde hela tiden på samma ord och så man fick långa, långa, långa kedjor och sådär. Så började man då sen då pröva hur man kommer tillbaka till där man började och då man höll på sådär och byggde sig hit och dit liksom. Ja, och det är lite samma leka nu som står för dörren här alltså. Och inte minst med den här filmen eller boken då av Tom Clancy, Jakten på röd oktober, alltså om den här tyfonbåten. Och ja, men det kommer till strax här. Och ja, vad ska man säga? Det finns flera fall av förkortning av folkets frihet genom gradvisa och tysta intrång av makthavare, fler fall av tysta intrång av makthavarna än genom våldsamma och plötsliga tillgångelser. Det är James Madison som är en gammal president alltså. Och ja, det har blivit deprimerande vanligt att läsa obotliga attacker mot yttrandefriheten i Washington Post alltså och andra tidningar, och de har ju hållit på rätt ordentligt här, och det får ju bara slut med det här nu. Och det är det som allt det här handlar om, att människor ska förstå och se vad det är för någonting. Därför måste det här fortgå, och man ska ta den på en gång också nu där. Alltså själva principen om man ska sätta igång den här då stingoperationen, eller då folkbildningsprojektet då som stingoperation, eller stingoperationen som folkbildningsprojekt då ska jag säga snarare, så är det ju så här då, att det första man måste göra, det är ju att se till att inte huvudet bits så in i helvete alltså. Ja, det blir munkorg på den alltså. Mm, sådär. Och det börjar krångla helt enkelt för Investor i de här sammanhangen. Ordentligt. Och i de här kretsarna då runt Investor. Maktsfären så att säga börjar skaka betänkligt i det här. Och sen måste man å andra sidan då, det har man här uppe och sån här nere då, så får man göra någonting annat då. Då måste man så att säga etablera den här rörelsen, den här folkbildningen då, det måste ju etableras på något vis. Och eftersom alla länder på hela jorden som är inblandade i det här ser lite olika ut, så måste man ju så att säga se till att det finns då drivkrafter som skapar moment i ja, varje, om vi ska kalla det för geografisk zon då. Och ja, alltså upp till strategisk nivå ungefär då, kan man säga då. Och sen måste man ju så att säga i någon mån understödja det där ner till, samtidigt som man håller koll på det här upp till, för att inte det ska lägga sig ja, i och göra massa dumma saker då. Så måste det vara. Och för problemet är ju så, tar man bara bort den här alltså locket då, om vi säger att ta bort Investor och familjen Wallenberg, så är det ju problemet att det finns 37 stycken nivåer emellan då. Och det är ju lite jobbigt, för de är ju liksom spantade på samma varv då, med samma syfte. Och det innebär ju att de kommer ju bara ersätta det här locket man tar bort med sig själva, eller andra bättre lämpade, eller hur de nu väljer att resonera kring det där då. Och det är ju inte riktigt önskvärt. Så det här måste liksom hela tiden balanseras över hela spannet med i, eller ur det perspektivet, hela sekvensserien alltså.
i det här. Då måste man liksom ha målet klart för sig, måste se vilka förlopp som påverkar i vilken en eller annan riktning sådär. Och sen rikta det här hela tiden. Och i början blir det ju väldigt svajigt. Naturligtvis. Men efterhand som så att säga, ja, strömfåran blir mer tydlig i den här utvecklingen. Så då kommer det gå lättare. Och till slut är det inte så många som är... Men när hastigheten är tillräckligt hög så är det inte så många... Eller så mycket kraft som försöker vika av åt sidan. Utan det följer med istället hela tiden. Och det här är en sån här grej som... Ja, vi ser ju själva nu de här yvigheterna i form av begränsningarna av yttrandefrihet och sådär. Det tar sig ju såna jävla avarter så det liknar ingenting alltså. Och den här Jankovic-donnan där och sanningsministern, eller sanningsministeriets höge chef då i USA, försöker ju sjunga sig in i himlen här nu då. Och det går ju så där alltså. Det gör det ju. Och så har vi den här jävla donnan då som är utgarvad runt hela alternativvärlden alltså nu. Som bytte namn på en park alltså i Sverige. För att reta Ryssland. Men inte ens en svensk politiker borde kunna vara så imbecil. Jag är helt säker på att hela ryska delegationen där på ambassaden låg och tyckte det var jobbigt på natten där. Ja. Men å andra sidan så är det så här också. Vad är det för lirare som är den svenska politiska adeln? Ja, var Carl Bildt när han var 15, 16, 17. Hur var hans liksom socialpsykologiska skattning i bland de jämnåriga? Fredrik Reinfeldt. Anders Borg. Göran Persson. Kenneth Eliasson. Han hette det från början. Han bytte namn till Jan. Bara det liksom. Ja. Kenna blev Janne liksom. Ja, ni ser ju alltså. De var inte först i kön på skoldansen någonstans. Alltså. Det var Glasberget eller de som fyllde till bakom containern liksom. Ja, ja. Jaha. Vad ska man säga egentligen i den delen? Det är ju tragiskt. Och det är klart att... Någonstans uppfattar ju det internationella etablissemanget också, de, framförallt de då som motverkar djupa saker, de uppfattar ju liksom att, alltså, ja, men alltså inga underrättelsetjänstmänniskor, de måste ju ha liksom social psykologisk kalibrering eller disposition eller sådär, för det är liksom en annan typ av hantering alltså. Göran Persson är liksom ingen sån, nej. Alltså det sträcker sig mellan hans egen nytta och hans arsle liksom. Avlämningsområdet alltså. Mm. Det där är. Det är hela personligheten. Jaha. Irans krav upphör med showen. Då ska vi frige en Nouri. Och man har kallat den svenska ambassadören i landet till ett särskilt möte i anledning av anklagelserna mot Hamid Nouri. Den iranska regeringen anser att rättegången är olaglig och politiskt motiverad, rapporterar Al Jazeera. Och ja, det där är någonting konstigt alltså med det där. För han, åklagarna i Sverige yrkar alltså på livstidsfängelse i målet som är ett av de mest omfattande i svenska kriminalhistorien. Och totalt misstänks Nouri har varit delaktig och döda hundratals personer, bland annat genom att leda dem till avrättningssalen. Jaha. Och det ska han ha livstidsfängelse för då? Ja, men hur fungerar det med amerikanska fängelser då? Om det kommer hit en fängelsevakt från ett amerikanskt fängelse som har lett en fånge till avrättningslokalen. Vad ska jag göra med den då? Är det inte någonting som är konstigt där? Kanske det är en poäng som iranierna har i den delen. Det här som de säger. Mm. Iran vet nog vad de gör faktiskt i det här. De verkar ha lite kontakter med kineser och ryssar.
Och man kan säga att den iranska diasporan kanske genom historien har fyllt lite olika uppgifter och syften. Kan vi nog säga. Och det kommer naturligtvis att komma fram och det kommer att visa sig vad det här beror på. Så är det också. Ja. Jaha. Vindaktivister höll jag på att säga, men aktivister har grävt ner en bil mitt i vägen. Demonstrerar mot vindkraftverket i Sollefteå. Och det här händer naturligtvis när miljöaktivister kommer på att vindkraften är en blåsning av bibliska dimensioner alltså. Och vi kan väl säga så här att under de senaste åren har andelen väderberoende kraftslag, alltså som vind- och solkraft, ökar ganska mycket då. Och i takt med det här sker då ökar risken att obalanser uppstår i elsystemet. De här är ju alltså inte, levererar inte elkraft alltså under jämna former då, så det kan leda till elbrist eller allvarliga störningar i elnät. Man kan ju säga då att ju mer väderberoende kraft vi har, desto viktigare blir det att vi också tillgång till vattenkraft och kärnkraft som också kan balansera och stabilisera systemen när de behövs alltså, tillsammans med olika systemtjänster. Och vad är då lösningen på allt det här? Jo, det är ju nu när man ska då köra det här med frekvensstabilisering då, så är det ju alltså köra vindsnurrorna som propellrar alltså, hårfönar alltså. Och då kan man ju säga, dra det kort och säga så här, men vänta, är inte de här vinstmaximerande, de här kraftbolag och annat? Och det är de som styr nätet alltså, du får inte bara koppla in på nätet hur som helst i det här alltså. Det här måste hålla sig bara sådana pajare liksom. Ja. Jaha. Men och så säger man då att det här bygger på utbud och efterfrågan, det här nätet, eller det här kraftförsörjningens prisbildning där alltså, prisbildningsmekanismerna. Jaha. Men så om man kör vindsnurrorna mer då, eller hela tiden kanske, så, då går priset upp alltså. Och det kostar inte mer att göra det själv om man kontrollerar det här, det gör det inte. Nej, nej, så kan man säga. Vad sa Boris Johnson förresten? Vad han har gjort i Doggerland, va? Doggerland, ja. På Doggerland har han byggt så många, skapade så mycket vind, va? Så han tänkte kanske döpa om sig till Borealis, alltså nordamvindarna. Ja. Vad kan han, hur konstig han är Boris, alltså, han bara hittar på något som stämmer det liksom in på något konstigt vis ändå. Det är märkligt. Ja, då kan man ju säga, då är det inte så svårt att skapa evig brist på det här. Frågan är om finns det någon brist. Och för svenskt vidkommande, hur kommer det sig egentligen att, vad är anledningen till att vi ska exportera den här? Okej, vi vända på det och säga så här. Men fine, det kan väl vara bra att ha några sådana här, ja, elmotorer. En generator och så att säga, ja, och en elmotor är samma sak alltså. Så det är bara liksom att den ena drar kraft och den andra gör kraft. Det där är ju liksom lite speciellt alltså. Får man nog säga. Så här dags. Men det skulle ju kunna vara så liksom att det här är ju liksom rena prisbildningsmekanismen när man bygger upp och förstör miljön för. Skulle de vara så jävla nära alltså? Ja. Och sen kommer ju den här regleringen, avregleringen av älvarna. Eller jag ska inte göra sig föregripa och säga att det blir en avreglering, men jag kan säga ändå att det kommer att bli det. Det är liksom ingen snack. Den här, alltså, miljökonsekvensanalysen som man gjorde på 50-talet där runt. Om man tar Ljunga till exempel. Om man åker runt i det där systemet då, eller på de här vägarna då, och egentligen var skog där från början då. Sen gjorde man sjö av det där istället. Och man satt där under vatten istället när man reglerade de här. För man behövde många kraftverk. Hur, var det någon riktig miljöanalys? Man kan ju, det där med liksom att mineraler och sånt rinner ut i Östersjön den vägen och så att säga
försörjer Östersjöns ämnesomsättning. Den detaljen hade man ju kanske inte ens koll på, men det var ju liksom, för den första som kom på det var ju liksom en given grej att, men helvete, vad fan har de ställt till med, idioterna liksom. Det blir det inget bra, alltså. Det får vi fan ta bort. Mm. Och när man kommer på det då, så förmodligen de här miljöaktivisterna börjar haja liksom att det här blir liksom dåligt, alltså. Och det här vindkraftsberget heter det Twin Peaks då, för säkerhets skull också. Så får man in lite filmiska kopplingar till det här. Och nu har de alltså grävt in en bil i vägen där och gjutit fast den med betong för säkerhets skull. Det var ju lite fiffigt gjort. Mm. Ett litet fundament till och med. Ja. Och vi får väl säga som så, alltså där, ja, lösningen är alltså att man sätter propellrar på det här med nu då. Ja, vi kör dem som propellrar. Det är ju lite konstigt, tycker jag. Ja. Tänk om många fler kommer på det här nu då. Och det här med frekvensregleringen, alltså det är ju lite grann så där att det låter ju väldigt avancerat, men det är inte så där jättesvårt. Och det finns alltså, om ni bara googlar frekvensreglering så kommer ni hitta det här. Och man har gått ut med tidningen att nu är de ju färdiga för att hålla på med det här. Det vill säga att de kan vara med och balansera systemet, alltså. Det är ju det man säger. Normalt sett så blåser det när de där har någonting att göra liksom. Ja, fast nu är det ju inte det, alltså det är inte för det. Mm. Det är konstigt. Och i samband med det här kommer det här snacket om det här jävla kärnvapnen och de här prylarna. Ja. Och då kommer den här farlighetsfaktorn in i bilden, i debatten, i diskussionen, i ekvationen. Mm. Ja, men det är ju lite speciellt får man säga. Det måste jag framhålla faktiskt. Och man väljer då att inte kalla det för kinetisk energi då när de här snurrar olika saker då som turbiner och så. Utan då säger man rotationsenergi och ja, rörelseenergi, alltså som köper tid och rätta till obalanser. Mm. Konstigt det där. Ord verkar viktigt även i de där sammanhangen. Det kan ju vara så att någon har tänkt på det. Jag vet inte. Ja, och det här är värt att tänka lite grann på helt enkelt. Och tänka lite grann på, det har Carl Bildt bara gjort. Han har aldrig tänkt tillräckligt mycket, skulle jag vilja påstå, för att komma fram till sig själv som del av problemet med sig själv och sitt liv. Alltså. Och nu har han i alla fall kommit fram till religionen i det här då. För han skriver då att Sergej Lavrov, utrikesminister i Ryssland, försöker nu argumentera för att Hitler var jude och att Zelensky är nazist, alltså. Och det enda han lyckas med i det läget då, herr Lavrov, det är att ja, han förklarar att han själv, han har tappat det helt, alltså. Han har helt, ja, åkt av rälsen, alltså. Ja, det låter ju allvarligt. Mm. Jag vet inte. Och Yad Vashem, de tycker då att det här ja, ett sånt här monument eller något, ja, slags museum då, kan kalla det för. De förkastar helt Lavrov det här, och det här är för jävligt, och det här är att göra offer till brottslingar, och efter att han hävdade då att Hitler hade judiskt påbrå precis som Zelensky. Jag måste ändå ställa frågan här, alltså. Det där med judiskt påbrå, vad är det för någonting? Och mamma eller mormor eller whatever, hur man nu väljer att säga så, är religiös. Min mormor var kyrkvärd. Mm. Ja. Så. Är jag per automatik? Vad? Vad är jag för, är jag en religion då bara för det? Det tror jag inte. Går det att ta ett DNA-prov på och säga att jag är kristen? Det kanske inte gör. Eller rätt sagt, det gör det inte. Jaha, och så? Vad är problemet? Det
verkar vara som att Yad Vashem faktiskt har blivit tvungna att ta tag i den här frågan egentligen. Det där får nog fan redas ut alltså. För det var väl inte bara de här som på något vis kallas för judar. Och för övrigt var det väl så att man hör liksom aldrig talas om den gruppen av människor som var judar. Som bara bestämde sig för att men då är jag inte jude längre. Vad då är? Jag menar, man får ju vara helt... Jag menar, handen på hjärtat, vem fan vet vad ens föräldrar är? Så länge man inte kan läsa deras tankar och uppleva deras känslor själv. Och det kan man inte. Man har ingen aning om de ljuger. Och man kan säga så här, man ska bli jävligt förvånad om de aldrig har ljugit för en. Det är helt säkert. Det börjar tidigt om man säger som så. Man talar liksom inte om riktigt hur det är för barnen. Nej, det gör man inte. Och på den vägen är det, kort sagt. Ja, det är kanske inte så många tänker på, men det är bra att göra det faktiskt. Och jaha, vad ska man säga? De tar ju upp det här naturligtvis överallt nu. Och Sergej Lavrov, ja, han har alltså väckt en utbredd ilska om ni tar upp det här också. Det grundlösa narrativet Ryssland använder för att rättfärdiga invasionen styrs av Ukraina. Styrs Ukraina av nazisterna. Lavrov konfronterades med det faktum att Zelenskyj är jude, svarar han. Vad spelar det för roll? Det motsäger inte de nazistiska elementen i Ukraina. Jag tror att Hitler också hade judiskt blod. Nu är ju naturligtvis, nu är det känt då bland i såna här konspirationskretsar som vi tillhör. Då är det ju känt att Sergej Lavrov sitter bänkad varje måndag, varje onsdag och fredag och tittar på de här grejerna. Så det är klart alltså. Ja. Han påstod också att kloka judar länge sagt att judarna själva är de största antisemiterna enligt Reuters. Och det här blev man ju liksom, blev de ju skitsura på. Alltså, där får man inte hålla på liksom. Och att de ändå gör det nu och bollar upp det här, det kanske säger någonting också nu. Det kan, så här, hypotetiskt då att Sergej Lavrov är helt av rälsen då, som Carl Bildt säger nu. Och Carl Bildt egentligen var rätt sådär... moraliskt och socialt föredömlig kille när han gick i gymnasiet till exempel. Så, och, ja, han hade liksom inga sådana här riktiga, om vi ska kalla det för, sociala komplex då, som han annars får lätt intrycket av att han kanske skulle ha, men det hade han inte alltså. Ja, jag vet inte, alltså, det är ju någonting konstigt alltså. Oförlåtliga, skandalösa och ett horribelt historiskt fel alltså. Judarna mördade inte sig själva under förintelsen. Den lägsta nivån av rasism mot judar är att beskylla dem för själva för antisemitism. Jag vet inte det där med raser. Det är den judiska rasen nu vi är inne på igen här. Ja, men då är det ju inga problem alltså. Det är bara att ta DNA alltså. Så, och så finns det ju någon form av strata där som judarna befinner sig, de som kallas för judar, befinner sig inom då. Det börjar någonstans och slutar någonstans. Ett definitivt segment alltså. Där finns det den mystiska och magiska judegenen. Sådär, alltså det är inte bara människor liksom sådär som har satt en massa etiketter godtyckligt ut på sig själva alltså, för att åstadkomma indelningar för att kunna polarisera. Det är inte det alls, inte det här, utan det finns alltså en biologiskt, naturvetenskapligt grundad betingelse som styr huruvida man är en det ena eller det andra sådär alltså. Och det kan man, ja, vad ska man säga, och den går inte ens att motarbeta med det som annars kallas då för psykosocial påverkan då, eller fenotypisk påverkan då. Det är, utan det är genotypen är liksom grejen här. Ja. Jag säger så här, det kommer bli tjurigt på den där bänken vad det lider framgent nu alltså. När det har kommit så här långt. Det är liksom, ja, vad ska jag säga, vad spelar det för roll? Det motsäger inte de nazistiska elementen i Ukraina. Nej, jag tror att Hitler också hade judiskt blod. Ja, han får väl tro det om han vill. Det kan ingen ta ifrån han rätten till. Vad är liksom den här snarstuckenheten som uppvisar honom? Vad är den tecken på? Ja, de är väl säkra på verkligheten. Varför får de ut mot Lavrov för? För att?
Jaha, ja, så ja. Ja, ja, det kan det ju vara naturligtvis. Ja, ja, men jävla synd att ingen har sagt något. Nej, de har ju inte det. Nej. Ja, vi får väl ringa upp då de här Daniel Pohl och Jonathan Lehmann vad det lider här och ta det här snacket alltså. Ja, och efter Tysklands kapitulation flydde Ludendorff till den 11 november 18 då till Sverige med falsk pass. Han bodde i Hässleholm som gäst hos Ragnar Olsson på Hässleholmsgården. Där nedtecknades Ludendorff sina krigsminnen och försvarsskriften översatts 1919 till svenska och av ingen mindre än vår kära Indiana Jones-skurk Sven Hedin alltså. Den kompisen med Heinrich Himmler och han som hade då ja, Sven Hedin-institutet inom ramen för Anna Närbe-projektet och så vidare där. Om ni kollar på Indiana Jones, han med slokatten där som letar efter artefakter. Det här, den här figuren, om ni tittar på det, Anna Närbe, alltså anor och arv då. Det där är, ja, det som det är helt enkelt. Det, ja, det där måste man sätta sig in i nu. När Elon Musk börjar liksom, ja, han skriver då, jag undrar vad världen hade varit, hur den hade varit om Ludendorff inte hade skickat ett tåg då, ja, till Lenin. Mm. Men det här var ju konstigt alltihopa. Och den här Sassnitz där också, var någon konstig historia. Vi har haft det där på några föreläsningar faktiskt. Jag tog upp det här för länge sedan och ibland blir man lite så här schizofren och undrar, har de kommit fram till föreläsningen nu och fått den översatt ordentligt här så? Ja, det är så där nästan alltså konstigt. Märkligt faktiskt. Mm. Ja, man vet ju inte. Man vet ju helt enkelt inte. Elon Musk är en konstig. Ja, och Sven Hedin, det är ju som sagt, han är en riktig lirare har någon delat in här och ja, jag kan väl läsa lite kul faktiskt här. Nu har jag skrivit kilometer om Sven Hedin, vi kan se vad det här står här nu i alla fall. Ja, Hedin var en stark Tysklandsvän och såg med misstro på Ryssland. Han stödde Tyskland i första världskriget och vek sen aldrig från sin linje. Han skrev det här borgårdstalet alltså till kungen 17 där och han ja, gjorde en massa såna olika saker alltså. Ja, förutom att han hängde med Himmler och sådana grejer. Ja, idol för Adolf Hitler för övrigt, det var lite sådär. Ja, Hedin stöd för Hitler och Nazityskland flörtade, eller svärtade hans rykte, men flörtade. Ja, vad ska jag, ja, men lite sådär. Den där är värd att, så att säga, ta reda på lite grann. Alltså. Och han sitter ju ihop då med allt det här med rasbiologi. Alltså, det finns ingen gräns alltså. Ja, the sky is the limit i frågan om Sven Hedin alltså, och hans gärningar i olika sammanhang. EUs energiministrar håller idag ett krismöte efter Gazproms stopp av gasleveranser till Polen och Bulgarien. En farhåga i det här nu man har i Dagens Nyheter, det är då att EU-enigheten är på väg att splittras vid och fasa alltså. Vad är det som händer? EU splittras. NATO sönderfaller. Vojne, vojne, vojne. Israel i sin nuvarande form och tappning. Vojne, vojne, nu har de lyssnat på mysen då. Det här kan inte bara liksom vara tillfälligheter. Oj, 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 oj. Eller också är det så här. Det kunde fan aldrig ha blivit på ett eller annat sätt. Alltså det är bara så. Det kunde bara landa här. Det rullade bara dit det lutade. Alla trodde det skulle rulla åt något annat håll, det gjorde det inte. Sen blev alla förvånade. Ja. Ja, ja, det låter som en radioröst från farbror Sven Hedins dagar. Det var en annan farbror Sven där. Ja, och det här är ju lite sådär halv lacho ska jag säga. Med det här, ja, Durans tolkningar där. Och man gör sig roligare då att Sverige sätter då Vladimir Putin schackmatt. Ja, update one också. Jag vet inte om det tar sikte på att det kommer fler uppdateringar gällande Sverige då. Det kan man väl tänka sig. I så fall så då vet vi att Durant förstår. Alltså. Annars verkar det lite klent det där med Durant måste jag säga faktiskt. Det tycker jag inte alls verkar så imponerande. Och
Och ja, EU ogillar i alla fall det här med oljebeteendet hos Ryssland. Alltså det här med de fräcka jävlarna vill ha betalt i sina egna pengar också. Varför ska inte de få betala i andra pengar för? Som man bara trycker ur ingenting liksom, som inte behöver motsvara någonting. Och sen ger de till Ryssland. För fan, vilka idioter helt enkelt. Ja, det är helt enkelt utpressning. Ja, men sådär alltså. Ja, ja, hur som helst. Var det inte någon sån här donna då från amerikanska sanningsministeriet? Jo, det var det alltså. Någon som inte bara nästan hette Yanukovych då. Och var från Ukraina alltså. Och det där var ju jävligt konstigt. Och han den här... journalisten Webb där, han gick i taket på den där, alltså. Det gjorde han, ja. Det här innehåller mycket konstigt, alltså. En annan liknande namn på det här, Yanukovych, alltså, det är ju den, ja, före detta presidenten Viktor Yanukovych då, och han var ju president och innan det här Majdan-historien. Han vann presidentvalet i Ukraina 2010 över förre premiärministern Julia Tymoshenko, alltså metallkärringen där som hade videofirma ena dagen som världens största metallimperium för snodd metall veckan efter. Det var fantastiskt vilken karriär han gjorde den där alltså. Mm. Och han svor i alla fall presidenteden den 25 februari och ja... som Ukrainas nya president och övertog presidentposten från Viktor Yushchenko. Yanukovych var tidigare premiärminister i tre perioder, 2-4, 4-5 och 6-7 alltså. Och 22 februari 14 avsattes han då som president som ett resultat av den så kallade Euromaidan-protesterna. Den här var en mycket demokratisk process, hävdade Carl Bildt. Och han tyckte att de här ASO-bataljonerna var ganska fina boys egentligen alltså. Seriösa, ja, humanistiska. Ja, det handlade inte så mycket negativt att säga om dem i alla fall i de här sammanhangen. Så det kanske förklarar varför han egentligen beter sig som han gör i förhållande till Sergej Lavrov. Jag vet inte. Men det får ju en var avgöra vem man tror har en så att säga högre moraliska resningen av de där herrarna. Det måste man nog faktiskt tänka på i det här. Ja, och vidare på samma tema kan man säga att den här politiska satirens grindvaktare nummer ett är den här ja, Weird Al Yankovic. Det är nästan samma hela tiden. Det blir samma uttal på det. Sen stavas det lite olika. Det verkar vara ett fenomen som är återkommande. Och det blir bara värre just nu i samband med det här med den röda oktober som kommer. Mm. Faktiskt. Ja, det där är en lång story alltså. Och den rädda svenska töntigheten hamnar i det internationella ljuset av verkligheten. Det är ju som sagt nästan lite som det vore en våg efter en röd tyfon i oktober då. Och ja, det handlar om den här Mariebergsparken, den här Anna König Jälemyr som ja, vill döpa om det här då för att ryssarna ska bli jättearga då alltså. Ja. Man kan säga så här att i någon mån så kan det ju vara så här att man från utländskt håll också upptäckt det här att det är bara byfånar inom svensk politik rakt av. Alltså, de har inte tagit emot en enda hård smäll och resa upp. Det ska man ju säga Mona Sahlin däremot. Hon har i alla fall tagit mycket smällar. Sen är man ju kanske tveksamt om hon har rest sig så där egentligen. Ja, det må ju vara som det med den saken. Men det är inte den typen av figurer helt enkelt som karaktäriserar det svenska politiska etablissemanget. Så kan vi säga. Mm. Det är husses pudlar helt enkelt. Jaha, spanska ministrar har fått sina telefoner avlyssnade i spionattack. Ska man skratta eller gråta? Det rapporterar AP, alltså Associated Press. Ja, och vems ärenden går polisförbundet? Det är något konstigt det där i polistidningen häromdagen. Helt plötsligt. Någon som säger ifrån. Det räcker nu. Det här är för jävla löjligt alltså. Det är något helt märkligt alltså. Ja. Jag får nog säga att... ja.
Vad hände med den här Boström-härvan? Jo, polisförbundet drog sin lans till försvar för sittande regering. Den regering som i ärlighets namn själva har absolut största ansvaret för att vi poliser ska behöva hamna i de här situationerna. År efter år, gång efter gång. Vårt förbund blev en viktig aktör i den aktiva fokusförflyttningen som uppstod från de vidriga våldet och oviljan från dessa medborgare att inställa sig under Sveriges lagar och regler och normer till ett enskilt uttalande som också förvrängts och klippts. Ja, jag är positiv till vårt förbund eller förbundsordförande syns medialt, men jag är mer tveksam till att det ska göras genom att medvetet misstolkade jag och andra poliser uppenbart direkt förstod att Ebba Busch kritiserade det faktum att vi poliser med våldsmonopol och lagen i ryggen tvingades retirera med en skadad person som följd av det extrema våld vi mötte. Alltså, men man får ju ha kanske klart för sig då som polis i det här läget att är det alldeles säkert att man inte har kommit på det här att det är viktigt att kontrollera polisen? Och alldeles särskilt om man pysslar då så att säga med subversiv politisk verksamhet, eller om man kan säga så här. Och om man nu för hypotesen skull säger så här, om det är så att den djupa staten existerar överhuvudtaget i landet, då finns den med all säkerhet inom polisen också. Mm. Och då är det så här att då ska man nog som polis faktiskt ta och beakta det som grund till vidare egna analyser. Och inte liksom tro att det här går jättebra till och alla poliser är schyssta och sen är resten dumma. Man får nog fan acceptera att det är korrumperat i polisen också. Och det ska man inte hålla käften om då. För då verkar man bara och tänka så här, vi löser det där internt. Nej, man löser så i helvete inte det där internt genom att hålla käften. Är man där på allmänhetens uppdrag, då ska man inte förneka allmänheten sin berättigade del av verkligheten när det gäller information om vad som råder i poliskåren. Då är man helt dum i huvudet om man tror det. Ja. Och så är det med den saken helt enkelt. Ja, extremt hack i börskurvan var ju en intressant, och man undrar ju liksom hur tror du det blir med pensionssystemet där alltså? Rekordstarkt pensionssystem då. Ja, fast de har ingen metod för utdelning. Det är lite som Swedbank, de har pengarna men ni ser dem inte. Det är ju deras bokföring så de kan ju visa att de har dem, det är inga problem med det. Ja. Se där, ja. Department of Homeland Security är naturligtvis stolt över att få ha ett sanningsdepartement inom sitt eget fögderi. Och det är naturligtvis väldigt flott och fint tycker de. Och vi önskar dem lycka till med det. Jag tycker det verkar fint. Och Japan lackar till nu alltså. Och tänker sluta och stödja Ukraina i de här förehavandena man håller på med där. Och det är klart, de gör ju ingenting utan alla bovar och banditer, det är ju ryssar alltså. Så, och kanske möjligen en annan kines. Men här ska man väl i det här tänka lite grann på. Vad egentligen var då Shinzo Abes morfar för någon jävla gök egentligen? Vad pysslar de här grejerna i Munkten och så här 31? Vad hände då speciellt? Var det några övergrepp mot mänskligheten? Vad hände då i samband med Nürnberg det här? Och Japan var den enda stormakten i Asien som var redo att stödja Ukraina alltså. Medan Indien intog en mer restriktiv och neutral hållning och Kina verkar vara rent av pro-Ryssland. Alltså, vad är liksom vad är det här i botten egentligen alltså? Det där är ju liksom speciellt. Hirohito-familjen, vad hade de med några att göra överhuvudtaget? Och jag tog alla de här forskningsgrejerna egentligen. De forskar ju väldigt mycket på de här kineserna. Men jävla, som vi sa tidigare där, att man fick Josef Mengele att framstå som någon jävla pojkscout liksom. Vad tog de där jävla svinen vägen egentligen? Shinzo Abes morfar, vad tog han vägen? Det vart inte så mycket åtal på dem där va? Det var det som var konstigt alltså. Det där var ju konstigt alltså.
Mm. Ja, nu råkar kejsar Hirohito vara en respekterad historisk figur i Japan. Alltså även om han var titulär härskare över det kejsliga Japan under andra världskriget. Ukrainas skit har fått folk i Japan att bli helt galna alltså. Ja, jag vet inte. Speciellt alltså. Varför fick de serafimråden av alla jävla konstiga ord? Hur var det nu vi sa nyss? Hur var det med han den där Christian Birkeland? Var var han någonstans? Han var i Japan. Var var han Gustav Oscar Wallenberg? Var var han någonstans då? Var inte han diplomat där då? Ja? Jo, men det var ju samtidigt. När var den här... ja, vad heter det nu då? Rysk-japanska krig. När var det då? När var 1905? Ja, okej. Mm. Och 1906 skrev Birkeland brev till Wallenberg angående att han kunde få ur lika mycket energi ur ett kilo av en viss malm som man kunde få ur 100 000 kilo kol. Ja, just det. Ja, jävlar alltså. Det var det där, ja. Och sen när han åkte hem där, så innan han skulle åka hem, så lyckades han med oförståndigt, eller vad man ska säga. Jag vet inte, det där gick till. Han var självmord i alla fall. Sa de att han hade fått i sig lite mycket sömnmedel alltså. Han hade en pistol liggande på nattbordet för säkerhets skull också. Ja, ifall han skulle pigna till sig. Ja. Mm-hmm. Och den här fantastiska avhandlingen som var så omfattande och bra, vad det nu handlar om, det vet vi ju inte, för den kom ju på något mystiskt sätt där. Det är till och med en fartygsförlisning inblandad, sägs det. Det finns lite olika versioner på det där alltså. Ja, nej, men det kan ju bli så i de här sammanhangen. Det har vi ju faktiskt sett prov på förr och lär få se fler prov på också inom den närmsta tiden. Jaha, om Ryssland då beskrivs utpressa omvärlden genom att kräva betalning för exporterad olja i rubel, då är det en katastrof, tycker hela världen. Och man kan ju säga att de som normalt sett håller i världshandelsvalutan, de kan ju tycka att det är lite dåligt kanske. Mm. Men jag vet inte om det är så dåligt. De flesta skrattar ju faktiskt åt det här nu. Ja, must är de dummaste jävlarna i det här landet, korrupta svin. Ja, man kan väl säga att man kan inte vara liksom, så att säga, se något moraliskt föregångsmannaskap i den verksamhet som underrättelsetjänsterna beskriver. Återigen, vi har ju sagt det där rätt många gånger, så vad ska vi med dem där till, va? Och det är klart att nu när allting börjar låta som vi säger, då är det, ja, det är ju som det är lite grann. Man får nog fundera lite på vad har de där gjort egentligen, och i vilka omständigheter kan man egentligen motivera existensen för de här, om man ska se det ur för det, samhällets god. Man kan ju säga så här, alltså, vi har ju lyckats, om vi lyckas säga att vi har del i det här som har skapats då i investorsfären, så kan man väl säga så här, då har ju vi också del i den förargelse som vi har väckt hos omvärlden i med det här. Den där familjen har terroriserat och trakasserat sin omvärld i över 200 år. Och ja, det är en liten skara svenskar som på ett mycket brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter och så vidare och så vidare. Och så där, ja, där. Ja. Jag vet inte. Men då kan man ju säga att då har ju de gjort en bra insats alltså för att få oss hit. Men om det verkligen är bra, alltså det är liksom kanske lite mer oklart. Kan vi nog nästan tänka oss. Ja. Mittuniversitetet är ju en del i det här. Och det ligger alltså i Calcutta. Och ja, vad ska man säga egentligen alltså? Det är samtidigt som man drar igång den här brain drain-kampanjen i USA alltså då, för att plocka ur ryska forskare och såna här grejer, så går Mittuniversitetet ut med att man tar emot forskare på flykt både från Ukraina och Ryssland alltså. Och det kan väl inte vara så jävligt alltså att det är som amerikanerna säger då, att man infiltrerar USA genom universiteten och så vidare, de här forskarna som kineser och sånt där. Men det är den djupa staten som kör från åt båda håll då, så att säga. Det ska man ha klart för sig också. Det är inga länder som gör det här. För den djupa staten accepterar ingen konkurrens på det viset alltså. Och underrättelsetjänsterna är ju vad de är i de här sammanhangen. Så man måste liksom, om man inte har fattat det där förr nu, så måste man fatta att man måste göra en distinktion mellan
den djupa staten och länderna i det här. Och den djupa staten gynnar inte de egna länderna så att säga på det sättet. Nej, de gynnar den djupa statens oligarkiska globala intressen. Så. Och det där är lite svårt för folk att ta till sig det. Liksom. Sådär. Ja, vi har ju den här jävla liran här. Alltså den här rektorn då för en, ja, mitt universitet, herr Fällström då alltså. Och det måste man säga är en figur som så här, ja, hur kommer det här sig alltihopa egentligen? Och mitt universitet hade ju samarbete där med Kubala alltså. Vad fan de fick någonting? Nu är det inte säkert att allt de fick står redovisat på det sättet, men man kan vara helt säker på att de som ligger bakom och så att säga, stämmer det här pianot från början då, och har tonsatt det här stycket då. De vet också att, så att säga, bevara informationen till eftervärlden på ett tillbörligt sätt alltså, kan man säga. Och det kan man vara rätt säkra på att någon har fått någon, eller något av någon i alla fall i något sammanhang, så kan man nog utgå ifrån att det är. Och frågan är väl om det är då den här Fällström då som är så att säga den som har fått. Och ja, man får nästan säga att han är lite, han är på hamna nu på något vis i ljuset av verkligheten här i en rad olika sammanhang. Det är faktiskt ändå från det lilla perspektivet med studenter till då lite större perspektiv att ta hand om till exempel då biokemisk forskning och sådana här saker som tas från Ukraina, som där har funnits biokemlabb som finansieras av amerikanska försvarsdepartementet då, vilket till exempel Victoria Nolan är känt. Och frågan är om den forskning som har bedrivits av amerikanska försvarsdepartement eller finansieras av amerikanska försvarsdepartementet, är det en sån forskning som man bara kan ha här i Sverige utan att det liksom, det spelar ingen roll alltså. Nej, jag tror inte det. När det gäller såna grejer som Novichok till exempel, så ja, det får man inte hålla på med hur som helst. Alltså, det är farliga grejer på det viset. Men det verkar inte spela så stor roll alltså. Och som sagt, Joe Biden, han vill ju, uppges vilja eskalera den här brain drain grejen mot, ja, Ryssland. Och det blir ju lite kubaliskt då, som alla kan konstatera. Ja, som sagt, det är kärva tider. Anders Fällström heter den här stekan då. Och ja, det där verkar ju gå lite sådär. Alltså det är ju just nu i realtid det här händer. Alltså det var ju så sent som i förmiddag satt vederbörande på möte och såg ut som Gollum, hävdade den initierade kraften i rummet alltså. Och ja, han verkar nervös för massa saker i alla fall. Och som sagt, ja, gensaxen är ju en grej i det här, och det är ju, vad har man gjort under stålverket i Ukraina egentligen? Vad har man hållit på med? Jag skulle inte förvåna om man hittar på kolmården vargar också här, men ja, man vet ju inte. Vi kanske har byggt varulvar. Finland kommer att gå med i NATO. Jaha, enligt SvD. Och säger Linde då. Det, ja, det verkar inte så otroligt. Vi har sagt att det kanske lutar dit hän, ja. Och anledningen till det har vi också pratat om nu. Och ja, Sveriges utrikesminister säger då i alla fall att hon tror att Finland kommer gå med i NATO. Det tror jag man kan säga ganska säkert, säger hon i programmet. Ukrainas chefsåklagare Irina Venediktova, ja, Venediktova skulle man nästan kunna säga också, säger att 9158 brott utreds sedan Rysslands invasion, och många av brotten är rena krigsbrott. Ja, men det kan man väl tänka sig, alltså att det sägs så. I någon mån måste det finnas någon ukrainsk förvaltning kvar också. Och säga så här att ja, det 9158 brott alltså utreds sedan Rysslands invasion. Fine liksom. Ja. Inte om vem som har gått brott, eller typ av brott och sådana grejer. Ja, typ av brott alltså, det är då, och i många brott är det rena krigsbrott alltså. Mm. Ja, men det var ju inte bara en sida som bråkade alltså. Det kan ju vara så att det är någon annan sida som har gjort saker mot civila till exempel. Och det är också krigsbrott i det. Så det är ju liksom skrivet som det är skrivet helt enkelt. Ja, 100 civila har hittills evakuerats från stålverket i Azovstal i Mariupol. Det uppger Ukrainas president Volodymyr Zelensky då på Twitter nu och under den här dagen. Och ja,
Ja, vad ska man säga mer då? Rysslands utrikesminister Lavrov hävdar att 9 maj-årsdagen för segern i andra världskriget inte kommer att påverka hur Ryssland agerar i kriget. Och det kan man väl tänka sig. Våra trupper kommer inte att basera sina aktiviteter på ett särskilt datum, säger den italienska media utblåst. Och flera bedömare har sagt att 9 maj är en viktig symbol, ett viktigt symboliskt datum, och att det kan vara viktigt för ryska ledningen att visa upp någon form av seger eller framgång till det datumet där. Och Lavrov, ja, det kommer liksom inte bli något sånt helt enkelt. Det är helt uteslutet, det är bara trams. Och ja, man får väl säga Gerasim om man blir utsatt för en attack då. Och ja, nu är det ju så att säga, nu är det bara informationskriget kvar egentligen alltså. Och den reguljära verksamheten som militären bedriver i Ukraina, för Ukrainas vidkommande, den är naturligtvis extremt pressad i den mån den ens existerar längre. Och det är bara här i Sverige och hos Carl Bildt då, så naturligtvis att segern är sådär. Men han får väl gå där med en Ukraina-flagga, och han är ju särskilt sändebud för freds- och demokrati, eller ja, vad var det, ekonomi och demokratiutveckling, och han med Göran Persson och Eliasson där. Det är perfekt alltså, jag tror inte det kan bli bättre på hela taget. Ja, och det, ja, vad man säger, det här matar ju på naturligtvis bara. Och man har från Sveriges, eller Svenska Dagbladets sida, börjat då med och senaste nytt så här då, då. Så har man 50 stycken journalister som säger en sak var då, då. Men som sagt, det spelar ju egentligen inte så stor roll om man har fel utgångspunkt i sin betraktelse. Det går ju inte då, helt enkelt. Det blir fel. Så. Ja, det är en hel radda med grejer så där, och Ukraina talar om omfattande egna förluster men säger att den ryska invasionsstyrkans förluster är ännu större. Alltså försvarsdepartementet i Storbritannien är också, det är en partisk källa, upprepar på lördagen att de ryska styrkorna står inför svåra utmaningar. Och ja, det är ju klart att det är ju lättare om man kan peka på någon annan än sig själv. Så är det ju. Och det här blir ju som sagt, det blir ju en partsinlag och det blir lite löjligt och det... Som sagt, och man, nu snor man spannmålen från Cherson då, och ja, blockeringen av transporter från ukrainska hamnar och mineringen av sjöfartsleder hotar världens livsmedelsförsörjning då, avslutar man med det här. Det är fruktansvärt allvarligt. Jaha, och på temat att kontrollera kärnan då, för att först i ett folkbildningssyfte kunna exponera korruption från systemets botten och vidare upp till toppen då, alltså där som är så att måste kontrollera först det här, sen börja bearbeta det här så det stiger sig uppåt. Så kan man ju möjligtvis sänka lite grann sådär, men man kan inte ta bort den där. För då kan man inte hålla trycket på den där nedanför. Ja, då kommer, tar du bort det locket där, då kommer de bilda ett nytt lock bara. Så. Du måste ha ett mothåll så att säga, du måste ha mothåll i toppen. För det här ska fungera. Jaha, och förändringens vindar blåser här i knutarna som vanligt. Och en tyfonubåt, eller ljuset från verkligheten skulle vi kunna säga också. Jakten på den röda oktober, en debutroman av den amerikanske författaren Tom Clancy, publicerad den 1 oktober 84. Som sagt, det var samma år som George Orwells lilla dikt Epos där hade sikte på. Och det handlar om en ubåtskapten, sovjetisk ubåtskapten Marco Ramius. Och han snallar en sån här tyfonubåt av ryssarna där, och han har då en sån här politisk officer, en spion med sig där, och som han mördar då, och han i sin tur har en sån här kontroll som ingen vet vem det är då. Ja, i faggorna där också, som det var ju känsliga grejer där så. Och den här politiska officeren då, han heter Ivan Putin då. Ja, jaha, konstigt va. Och den här andra, den här liran då, han, den där som var hemlig då, då som fanns kvar liksom som sista säkerhetsventil då. Ja, i filmen så springer han runt bland missilsilosarna. Vad heter han? Alec Baldwin. Var inte han som där sköt någon? Han som spelade Donald Trump också va?
för det här kvällsprogrammen. Tänk så det kan bli ändå. Alltså. Så tokigt. Så tokigt, så tokigt. Ja, det är lite udda får man säga. Och dessutom verkar det vara precis som att ja, någon har tagit sikte på det här på något vis. Alltså. Vad heter det? Nästan heter Red Storm Rising, va? Hette inte så. Men den hette nog det, va? Ja, så var det med vindbäxel också där. Ja, blåste de inte en laddning där någonstans? Alltså. Typ över Ålands hav eller sånt där. Och svenska befolkningen sked ner sig. Totalt. Det var allt som krävdes. Det var hela krigarhjärtat. Vad var det var värt. De ville hellre gå på Pridefest. Och mito grejer. Ja. Ja, jävla speciellt alltså. Det får man säga alltså. Ja. Jag vet inte. Det är lite sådär. Det var ju en tajfun i båt in i Östersjön också. För inte så jävla länge sedan. Och det var lite väsen i tidningen om. Ja, jag vet inte om det är dåligt eller bra eller sådär kanske. Men det kan ju vara så att någon har tänkt på det här. Och om man tänker då sådär på de här Clancy-grejerna då. Och, ja. Och det här dubbelspelen hela tiden. Och så är det beskrivet. Så känns som att namnen idag går igen i den här boken. Fast den är ju 40 år plus. Inte det konstigt? Ja. Det är ju lite märkligt får man ju säga. Det kan man tycka. Faktiskt. Ja. The Hunt for Red October alltså. Det där är ju liksom lite bra att tänka på alltså i det här läget. Hur kommer det sig att det kan bli så där egentligen? Så är det bara chansat liksom? Eller det där var manus och så uppfostrar man verkligheten efter den då? Eller hur var det? Jag vet inte. Ja. Den här borgen är också en sån grej alltså. 14:e premiär den då. Premiär. Ja. Och 24 februari inleds Rysslands insats i Ukraina. Det är konstigt. Det är flera månader innan. Märkligt. Mm. Fast det kanske går jättefort att producera en sån här filmserie. Ja, den här fantastiska stridspiloten Ghost of Kiev då var inte existerande överhuvudtaget och det var kanske föga förvånande, kanske man inte ens behöver ta upp innan, men det gjorde det i alla fall. Och den här Kenneth Gregg då, som var hos Vilgot där, det där går ju, som sagt, man kan ju notera det här och det visas ju att Kenneth Gregg är ju liksom, som jag har sagt tidigare då, ja. Och vad säger du? Varför gör man sådär för? Det är svårt att säga alltså. Ska Vilgot skjuta ut sig big time nu eller ska han... Han kan dra en lans för något i alla fall. Men man kan säga att utan några så att säga, vidhängande förklaringar i det här läget, då blir det bara en resa för honom mot ett håll alltså. Och där luktar det alltså, vitriol, alltså, big time alltså, och varmt är det också. Mm. Jag vet inte. Det är lite undligt faktiskt. Kan man ju tycka är osmidigt rent ut sagt alltså. Och man talar om att luftvärnet vässar systemen inför ett tänkbart angrepp. Och ja, man talar om att luftvärnet nu är på en nivå som aldrig tidigare. Alltså, så. Och det finns väl en sån där... Per Albin Hansson, demagogi, groggy, groggy vals. Eller dog, ja.
Det, var, det där är konstigt. Alltså, vad säger han där? Alltså, han har sköld där också. Alltså, var det där luft? Eller, ja, just det, var någon sån där bomsalva också. Bom, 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 ja. Nisse sköld, var det inte så? Det verkar ju vara på tapeten där. Och det var ju någonting med... Det låg ju liksom en anstrykning i det där att... Det var väl inte så där riktigt bra det här luftvärnet. Det har väl aldrig varit heller, va? Tror jag. Jag kände någon luftvärn. Han lever fortfarande med luftvärnschef faktiskt. En general. Han var bra. Man var inte säkert att hans luftvärn var så där jävla bra för den sakens skull. Nej, det är som det är med den där saken. Sådär. Jaha, och Adam Schiff, han sitter i... Ja... I björnsaxen. I hans fall så är det ju ingen risk för att han sitter med några punkkulor där. Men det hade kunnat vara det kanske så annars. Och som sagt, det här med Sussman-fönster och det här går lite skal. Det kommer aldrig kunna bli någonting annat heller. Det är ju en lite udda, vad ska jag kalla det för, situation. Alltså nu kan alla se vad det här måste landa i och det går inte att göra någonting åt det. Och ja, vad ska vi säga egentligen? Det är bara som det är så här. Det blir mycket fait accompli just nu. Vi kommer ingen vart. Alltså... Vi kan titta på och vi kan se att det blir värre. Vi vet som saker ska komma. Vi vet att det kommer bli en massa cirkus kring alla de här namnen i den här romanen av Tom Clancy. Vi vet att den här liran då på Mittuniversitetet, som dessutom var rektor för Umeå universitet tidigare, han efterträdde den killen som gick direkt och blev ordförande för Knut och Alice Wallenbergs stiftelse. Och det är liksom... Ja... Nu sugs det som ner i ett svart hål här istället. Nu är det inte bara frågan om lite konvergens här, inte. Nej, det är helt otroligt. Sådär. Ja, det kommer att bli otroligt speciellt faktiskt. Och Sussman-fönstret, det är leder vidare. Det är det till för helt enkelt. Så det, och vi har naturligtvis otroligt mycket saker som kommer framgent, som kommer att förvåna väldigt många människor som faktiskt inte vill inte göra några insatser för att förbättra sig själva som människor utvecklas. Det är bara så de... Det är tråkigt, sådär. Och jag vet inte, det är som... Det är lite gas och det är liksom... Bara... Och sen är det nya krigsgrejer, det är... Nya händelser när det gäller valet i USA. Det är nya avslöjanden genom Sussman-fönstret. Och det är vidgade åtal. Och det rullar på liksom. Och samtidigt som alltihop konvergerar in mot Sverige. I en allt mer växande omfattning alltså. Och man börjar skoja om Sverige som förbered eller som företeelse betraktat. Och... Ja, det är ju lite originellt kan vi väl säga. Som sagt. Ja, och ny världsunik försvarsanläggning byggs i Umeå och ska träna på hot från kemiska vapnen. Och vi behöver väl inte liksom, ska vi ta det här med Mittuniversitetet och rektorn och Umeå och gensaxen och analyser av biokemstridsmedel och så vidare. Ja, men alltså, visst. Ja, då. Så där, ja. Ja, det är som det är helt enkelt. Elon Musk, han säger att han försökte köpa Bidens, men det gick inte för kineserna ville inte sälja. Och det kan man ju säga var en riktigt jävla löjlig Göteborgsvits helt enkelt. Det kan man skita i när. Ja, och Stefan Löfven är tveksam till folkomröstning och NATO. Och det tycker ju inte Magdalena Andersson. Det vet jag inte, ska man behöva ta upp det där flera gånger. Jag tycker det verkar onödigt faktiskt. Helt klart. Och ja, som sagt, det här med att The Free People's Movement-sviten där på YouTube växer. Det är
hur viktigt som helst nu alltså. Så hjälp gärna till och dela den nu här. Och ja, vad ska man säga? Som sagt, det är lite gnöligt det där med ja, Ukraina, Hirohito och det här förgiftade arvet efter ja, andra världskriget. Som sagt, vad gjorde han, kärnkraftforskaren Christian Birkeland i Japan till exempel vid den här tiden? Varför var de just där? För det vart ju så dumt, och det här bråket gäller ju då, som är nu mellan Ukraina och Japan, det handlar ju om det här med axelmakterna, och det var ju faktiskt det här med tungvattenexport fanns i det där. Fanns Italien med i den här ekvationen? Fanns kanske Japan med i den här ekvationen? Hur gick det här till egentligen? Och när Birkeland är klar och ska åka hem, då tar han självmord. Som om han vore den värsta Ivar Krygern. Ja. Ja, jätte fan alltså. Det är märkligt. Ja, ja, vi får väl se vad som händer. Det kommer att bli bra i alla fall. Och jag är rätt så förvissad om att många och allt fler faktiskt blir glada av det här som kommer. Det är jag också helt säker på. Ja, kära ni, det här med ja, och veta när vi ska avrunda det här. Det händer ju saker hela tiden nu. Men egentligen så är det så här, nu är vi nere i en så liten snäv cirkel. Så kan vi säga, men Taiwan är ju någonting som vi inte har kommit in i. Sådär, nej, men då är det väl så här kanske. Taiwan måste nog spelas ut med något annat. Och man börjar ju gapa från amerikansk förvaltningssida. Man vill gärna att man ska utrusta dem ordentligt alltså. Det är nog helt otroligt hur mycket vapen man skänker iväg där. Ja. Det är väldigt konstigt alltså. Och de som ska tillverka nya vapen, de har inga delar. För de levereras av de angripna lämnade vapnen till. Alltså, så det här är ju väldigt konstigt. Det verkar ju som i alla fall att Donald Trump och Vladimir Putin och Xi Jinping har faktiskt kommunicerat de här frågorna. Det är svårt att tro att det kunde bli så här riktigt annars. Det får man ändå säga. Det tycker jag nog. Sådär. Ja, och som sagt, det ryska utrikesdepartementet, de konfirmerar alltså att Kiev-regimen har skapat, ja, och man har försökt gömma undan spår efter militärbiologiska program implementerade med finansiering från USA då, och deras försvarsdepartement. Det har man, man står för och kan bevisa i alla lägen. Och då är det ju som det är helt enkelt, och jag vet inte om man ska behöva säga så mycket mer i den delen egentligen alltså. Och ja, som sagt, i början på helgen där så säger ju Ryssland att NATO-länderna måste sluta ge vapen till Ukraina. Och det är ju mer eller mindre självklart alltså. Och sen, ja, det blir bara mer eller mindre av samma sak nu, eftersom vi är nere på den, så att säga, så snävt är det, resten är avklarat. Vi har ju kommit en otroligt lång väg på vägen alltså. Och det är väl det vanliga där, att man aldrig trodde att vägen skulle vara så här lång. Men ni ska som vanligt ha det största av tack för allt ni har gjort hittills under resan, och det ska bli fantastiskt att uppleva det här tillsammans med er rakt igenom. Det här kommer att bli rätt så speciellt kan man säga. Inte ett uttal om den saken. Och som alltid, ett stort tack för gåvor på Swish och Patreon. Ett stort tack för att ni följer karlnorberg.se, och ett stort tack för att ni jobbar med Telegramtjänsten och att ni delar det här Free People's Movement sviten där med de här småpoddarna på engelska. Det är bra för de här anglosaxerna att få sig det där till livs. Alltså de, ja, det är en dimension som helt enkelt inte, ja, den är inte riktigt mogen ändå. Men det kommer, den ska ju bli det av en anledning, och det är vi som ska vara den anledningen. Det är ju liksom inte läge att de står och sparkar på dörren och undrar vad som finns där inne, och vi är inte färdiga att leverera det då. Det är bra om vi kan berätta ungefär vad det är för någonting. Samtidigt som vi måste se till att hantera vår egen situation här, utifrån att den kommer inrullande utifrån. För det, ja. Och bland de stora grejerna i det här, det är naturligtvis att
NATOs sönderfall och ja, nu blir det bråk lite här om energin i EU och så vidare. Och, ja. Ja, vad var det man sa egentligen där? Ja. Jaha. Och Ebba Buschor där, hon vet jag inte om vi ska säga så mycket om, jag tycker det är jävligt tjafsigt hela det där. Alltså, ja. Och bankerna är vad de är och det är ju klart att, vad ska vi säga? Det är inte mycket att be för. Det är ju inte mycket att be för det här. Det här systemet är skuldmättat. Och ja, jag vet inte. Ska vi förklara det? Nej, det ska vi inte. Det har vi gjort tillräckligt många gånger. Nu kan ni googla eller söka på bloggen istället. Kära vänner, vi tar ett avstamp i det här myset nu och sen så hörs vi senast på onsdag, så får jag önska er en väldigt trevlig måndagkväll, så hörs vi. Tjena!